pojkar samlas varje lördag. Den bästa utav alla dagar. Mysa framför våran TV:s lag. Men nu är allting upp och ner. Och jag är ensam. Jag är ensam kvar. Min fru har åkt på kursgård. Min dotter har gått på fängelse. Sonen får på hockeyläger igår. Nu torskar jag minst en miljon. Och saknaden känns svår. Saknaden känns svår. Sa han Bertil, sa han Olle, sa han Niklas, kanske har jag vunnit stort.